Dags för matteläxa 16. På första uppgiften är det återigen matematikord. Produkt betyder att det är multiplikation. Och svaret i en multiplikation är 42. Det ena talet är 7. Vilket är det andra talet? 7 gånger något ska bli 42. Vad då? Omkretsen av en kvadrat är 32 cm. Hur långa är kvadratens sidor? En kvadrat har lika långa sidor och runt om hela den här är det 32 cm. Runt hela. Hur lång är då en sida? Caroline stöter kula 7,65 meter. Hur många centimeter är det? Då gäller det att ta reda på hur många centimeter går det på en meter. Då vet du hur många det går på 7 meter. Hur många minuter är det på en halv timme? 1 genom 2 betyder en halv. Här ska man jämföra tal för att visa om man har taluppfattning. Vilket är störst? 0,4 eller 0,45? När man jämför två tal med varandra, se till att du har lika många decimaler. Så lägg till en nolla här. 0,40 eller 0,45 är ju lättare. Gör likadant på de andra. Lägg till sista nollor så att du får lika många decimaler. Då är det lättare att jämföra. Här ska du beräkna och det betyder att du ska ställa upp och räkna ut korrekt. Kontrollera dina svar. Gärna med en miniräknare efteråt så att du ser att det är rätt. Här ställer man alltså upp de här talen och kom ihåg decimaltecknen. När man dividerar med 10, med 100 eller 1000 och så vidare, då är det lite lättare för man dividerar, då delar man. Då flyttar man bara decimaltecknet. Här är decimaltecknet efter där. 10 är en nolla, flyttar vi ett steg. Det här svaret kommer bli 340. Då kanske du kommer ihåg hur man gör resten. Sen har vi lite överslagsräkning. Och med överslag, det betyder att man räknar ungefär. Så gör om de här så de blir på ett ungefär. 7,2, ja men det var ungefär 7. 2,8, det är ungefär 3. 8,3, ja men det är ungefär 8. Sen lägger du ihop de här. Oj, den där 7 var man inte så snygg. Så överslagsräkning betyder att räkna på ungefär. Nummer 6. Ebbas familj köpte ett matbord för 2350 kronor och 6 stolar för 265 kronor per styck. När de skulle betala lämnade Ebbas mamma fram en check som var värd 4000 kronor. Hur mycket fick hon tillbaka? Då måste du alltså ta 265 6 gånger och sen lägga ihop det med bordet. Och när du fått fram hur mycket det kostade så är det skillnaden på 4000 och den summan du fick ihop som är svaret. Nummer 7. Priset på en säck potatis höjdes från 82,50 till 88,75. Säcken innehöll 25 kilo. Hur mycket höjdes priset per kilogram? Ja, då får du räkna ut hur mycket kostade 1 kilo från början och hur mycket kostade sen. Eller så räknar du ut skillnaden på de här. Hur mycket ökade priset? Vad är det för skillnad på 82,50 och 88,75? Och den skillnaden kan du sen fördela ut på 25 kilo. Då vet du hur mycket det höjdes per kilogram. Veckans kluring är den här gången riktigt klurig. Gustav är 3 gånger så gammal som sin son Viktor. Alltså Gustav G. Han är 3 gånger så gammal. Om hans son Viktor här är så gammal så är han så där gammal. 3 gånger så mycket. Och sen har vi lilla syster. Hon är bara hälften. Hon är bara en halv så. Gudrun. Och tillsammans
är de här 48 år. Så den plus den plus den plus den ska bli 48. Hur gammal är då Gudrun? Hon är en halv av honom. Det får du tänka på en liten stund. Lycka till med läxan.